Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till Eddie Nice, din svenska PokerTuber-kanal. Vi ska fortsätta med Paradox Rift, vi ska öppna upp den här boosterboxen. Riktigt, riktigt härligt. Och vi ska även snacka om framtiden för Pokémon TCG lite kort. För att det är ju så att, ja, i början på nästa år, den 26 januari rättare sagt, då kommer ju det släppas ett nytt set, ett nytt premium set. Och ni som tycker om då Shining Fate som ser här i bakgrunden, men också Hidden Fates, kommer att älska det kommande setet. För det kommer att komma en ytterligare Fates-serie, ett ytterligare premiumset som kallas ingenting annat än Paldean Fates. Riktigt spännande. Jag älskar Shiny Pokémon, jag älskar det här Hidden Fates och jag älskar det Shining Fates. Riktigt, riktigt taggad för det. Och ja, vi ska helt enkelt se till att boka upp så mycket som vi kan från det setet och öppna upp så mycket som möjligt där också. Så är du på jakt efter Pokémon-kort redan nu eller inför det kommande, så håll då utkik då på Shiny Cards hemsida, passande namn, shinycards.se. De har ju massor med Pokémon-produkter och Pokémon-paket till försäljning. Och det är så att när du beställer någonting därifrån, då har du en chans att du har någonting ytterligare utöver det du har beställt, tack vare deras lyckohjul. Det vill säga att när du hämtar ut ditt paket så kan det kännas lite tyngre än det du trodde att det skulle vara med tanke på det du beställt. Du kanske kommer hem en ytterligare boosterbox, en ytterligare Shining Fates-låda eller kanske Paldean Fates-låda i framtiden. Vem vet? Så när du pekar efter Pokémon-kort så är det till att gå in på shinycards.se. Riktigt spännande. Vi ska fortsätta och vi ska öppna upp 12 stycken paket ifrån den här Paradox Rift-lådan. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11 och 12. Perfekt. Vi lägger dem här lite snett framför, lite snyggt i bakgrunden. Bam. All right. Är ni redo? Jag är redo. Glöm inte att boosta Snoopy Pikachu. We love you. Eller det vill säga boosta Snoot på någon annan. Husdjur du hemma. Eller kanske något gosedjur som ni älskar eller något sånt där. För när ni gör det och ni ser det för en ny guest game, då har vi en större chans att du hämtar någonting fint i paketet vi precis öppnar upp. Med det sagt, jag vill börja med lite mörkt, så jag gissar på lite darkness. Det var det. Så Boop Snoop Pikachu, we love you. Vi börjar med en pangsmäll. Loudred, Remoraid och Pumpkaboo. Zubat, Absol, Simisear, Roark, Tandemouse, Garbodor och en Aegislash. Den här har vi inte dragit tidigare från Paradox Rift. Men den ska in i sleeve på en gång. Eller in i sleeve, in i min binder senare. Men med tanke på Paldean Fates vi kommer öppna upp, vill ni att jag bara öppnar upp och köper så mycket paket som möjligt för det bästa billiga priset, eller vill ni hellre att jag öppnar upp så många olika lådor som möjligt här inför kanalen? Vad tycker ni? Låt mig veta i kommentarsfältet. Jag behöver veta redan nu så jag kan planera inför det. För vi får ju mer paket om vi köper kanske en case av till exempel. Nu såg jag att det var en psychic här. Men om vi köper en case till exempel av vad heter det? Elite Trainer boxar. Då får vi säkert tag på fler kort och fler paket. Men sen så har vi möjlighet att kanske skaffa några collection-lådor och liknande. Är det mer intressant att se flera olika typer av lådor? Vad är hitraten där? Hur det ser ut där? Låt mig veta i kommentarerna. För då kan jag planera därefter. Technical Machine. En Deoxys Reverse Rare. Vi har fått den i Holographic tidigare. Och en Groudon. Ingen hit so far. Men skam den som ger sig. Kul att du fortfarande har liksom Battlestates-paketen här bakpå. Det var, vad är det? 3 år sedan nu då vi det släpptes. Ska vi se på lite Lightning? Det var Fighting. Men vi ger inte upp. Eluna 2. Purloin. Mienfu. Ferroseed. Crobat. Steeny. Simipour. Swablu. Oh, vi fick en hit där! Ferrothorn Alternate Art kan vi lugnt säga. Riktigt, riktigt juicy. Jag gillar när de är så här en Pokémon i en miljö. I love it. Det är en bild som är mer än 1000 ord. Jag älskar bilder på bara Pokémon i sig när de är full art. Men när de är så här, det berättar en helt annan historia. Och en Iron Gigulis efter det. Men den har vi dragit tidigare. Men Ferrothorn, du ska ha en liten sleeve att hoppa in i. Han är glad, går in för trappan sådär i sitt gröna hem. Mysigt. Let's go. Vi gör sådär. Vi går vidare. Paradox Rift. Hoppas ni har fler hits. Vi gör sådär. Bam. Bort med den. Och så tar vi lite... ja, vatten.
metall som rostar i vatten. Bra gissning, är det nice? Bam. Let's go. Mantike. Pansage. Minun. Snorunt. Absol. Simisage. Norman. Iveltal. En Zubat. Och efter det en... Oh! En full art paketets paket! Iron Hands EX från framtiden. Hur coolt som helst. En ytterligare hit att lägga in i sleeve. Artificiella Pokémon. Hur deppigt det är att låta om du frågar mig. Så är det ändå kul att dra dessa i dessa Pokémon-paket. Uff, vilken låda det har varit så far. Iron Hands EX, thank you very much. Vi lägger där bak i bakgrunden. Och vi går bara vidare. Kul, vilken video. Och det är så, i med Paladin Fates. Jag har ju också varit på Comic Con som jag har berättat tidigare. Och det är ju så här, jag skaffade faktiskt in mig 2 stycken tins av Hidden Fates när jag väl var där. Så det är ju faktiskt, passar ju perfekt att ladda upp inför det. Jag sparar med dem om ni inte vill att jag ska börja öppna upp dem så fort som det bara går. Men annars tänkte jag spara dem till typ veckan innan att vi bara laddar upp inför den nya Paladin Fates med lite Hidden Fates. Det låter perfekt i mina öron. Och ni frågar mig. Psychic. Där har vi då Lightning. Gible. Panpour. Blitzel. Bounsweet. Substreaker. Luxurious Cape. Ambipom. Gimmigold. En Countercatcher. Och en Garganacle. Let's go. Vi går vidare. Det har varit så bra. Gud, vi håller på med svengelska nu. Vi måste ha alla engelska ord nu. Iron Hands, EX och så vidare. Vi är sådär. Ska vi gissa på lite fire? Vatten. Vi släcker ner den här gissningen på en gång istället. Knuckle Stack. Dottler. En Plusle. Jättesöt. Lite Pikachu Rip-Off kan vi lugnt säga. Toxel. Orthworm. Fast jag gillar Pikachu Rip-Offs. De är väldigt söta. Typiska kinderna. Mm, I love it. Whismur. Och en Golisopod EX. Där fick vi en ytterligare hit. Som vi inte dragit tidigare. Nice, nice, nice. Den här stora insekten. Ska in i sleeve. Bam. 3 hits so far. Hits vi inte dragit heller. Underbart. Vi gör sådär. Slänger fram dessa sådär. Och vad ska vi visa på? Vi visar på lite darkness igen. Känns bra. Det blir Leaf Green. Feebas. Apom. Galvantula. Mantyke. Snorlax Doll. Tinkaton. Tatsugiri. En Wimpod. Vi fick dig i din högsta utveckling alldeles nyss. Vanillite. Och en Sashian Holographic. Paradox Rift ändå visade sig vara helt okej. Okay. Väldigt mycket Paradox Pokémon i de här stora hitsen. Kanske inte det roligaste om du frågar mig. Jag tycker om vi håller oss med vanliga, levande Pokémonsen istället för dessa... artificiella eller vad det nu stod. Det känns väldigt deppigt. Däremot tycker jag att det är kul att gå tillbaka till Ancient, liksom de här riktigt gamla Pokémonsen. Vad var det som ledde till de Pokémon som ledde till idag? Dinosaurierna och Pokémon kan man ju säga. Det var en cool idé. Om vi säger metall, darkness. Liksom gå tillbaka till tiden, ursprungspokémon kan man nästan säga att det är. Det var en cool idé, gillar jag, på så sätt. Think a tough. Men som sagt, återigen, depressing att gå in i den tydligen framtiden som Pokémon har med artificiella Pokémons. Oh, vi har en full art trainer, Parasol Lady, jättevacker illustrerad. Wow! Den här trainern är nog den första på väldigt länge. Ja, men som Miriam kan man säga, som jag bara sa, det här var ett fint kort. Jättefint målad, håller ut paraply. Man ser att det droppar lite regn där vid sidan av, men också ser man en regnbåge där i bakgrunden. Den här, måste det vara helt ärligt att säga, det här var en riktigt fint tecknad trainer. What the Farfetch, den här var grym. Den här var riktigt, riktigt grym. Jag gillar den här trainern väldigt mycket. Gud, jag känner att jag blev helt torr i ögonen när jag blinkade sådär. Men alltså, ja, den här var cool.
eller cool. Den här var vackert målad. Riktigt vackert målad. Och Palkia, uff, har vi inte dragit den heller tidigare. Parasol Lady, du ska in i en sleeve på en gång. Gud vad fint målad den här var. Den var fin i kvaliteten också. Inte så mycket damage på den. Okej, centreringen. Den är lite tyngre på höger sidan än vad den är på vänstersidan. Ja, och den ser bra ut på baksidan också. Man ser det klart till att den är lite off-center. Men jag bryr mig inte, jag har det här kortet. Ett kort jag inte visste att jag ville ha. Kan man typ säga. Ja, Parasol Lady, wow. Grymt kort att dra. Då ska vi se, vi gör sådär. Första kvalitetsmedel för kodkorten. Och jag säger bara fire igen bara därför. Boobs, Pikachu, we love you. Nu kör vi. Pansage, Minun. Det har varit en ganska bra video. Förhoppningsvis har vi hits kvar i resten av boosterboxen senare. Earthen Vessel, Medical Energy, en Iron Bundle, en Porygon, Tinkatink och en Iron Moth. Item of Future, inte min cup of tea. Ancient, det där ger jag lite mera. Vi kör vidare. Där har vi kortet. Vi slänger fram ett kort från sidan och gissar på lite Lightning. Det blir Fighting. Och om jag inte har fel på sidan så tror jag mig såg att vi har en liten hit i slutet av det här paketet. Gud, den här videon har varit rolig att öppna upp. Slitherwing, här har vi en Ancient, en riktigt coolan. Det ser ut som att det är Venomoths ursprung, eller hur? Om vi tittar på de här två. Ser ni? Att de har sina likheter. Slitherwing och Iron Moth. Är de besläktade på något sätt? Låt mig veta i kommentarsfältet om du vet svaret. Gorgeist. Tatsugiri, Snorunt, en Poochyene och en Skeledirge EX. Vad var det jag sa? Där har vi en hit och den ska in i sleeve. Vi har dragit den här tidigare. Det känns som en ganska vanlig hit att få. Men att vi drog den i förra boxen också. Men vi tackar bocken ändå. Vi slänger dig och du får beskydda Parasol. Två paket kvar och den här... Ja, videon känns som att den aldrig kommer att ta slut. Men den gör ju inte det. Det kommer hits efter hits efter hits efter hits. Frågan är om vi drar en sista hits i de här sista två paketen. Vi kör lite Psychic. Det blir Metal. En Plusle. Dottler. Toxel. Leopard. Gliscor. Och bara för påminnelse igen. Future Booster Energy Capsule. Den här har vi inte dragit tidigare. Men för påminnelse skull. Är du på jakt efter Pokémon-kort. Gå in på shinycards.se. Och beställ en låda redan nu. För ju mer du beställer. Och desto oftare du beställer, desto större chans att dra hem någonting från lyckohjulet. Professor Zeta's Vitality, Feebas och en Porygon Z. All right, hörni. Det är det sista paketet för den här videon. Drar vi någon hit till denna? Hoppas på det. Men med tanke på de hits vi har dragit så far, då tror jag att oddsen är låga. Jag tror resten av hitsen är sparade för resten av lådan. Ska vi gissa på lite darkness? Vi kör på darkness. 1, 2 och... Det blev lightning. Raka motsatsen. Vi kör Nickit. Knackly. Nimble. Yamask. Venelux. Defiance Vest. Velusa. Vanillish. Och nu kommer vi till de sista tre korten i paketet. En Crustle. Och sista kortet är en... Steelix Holographic. Det är i alla fall någonting. Men de korten som vi har öppnat upp i den här videon, de är ju så tjusiga. Jag tänker så här, EX-korten, de är inte de vackraste om du frågar mig. De hamnar dock längst bak, så de får en delad fjärde plats. Men vi har ju dessa och ni kan ju redan gissa på vilka det är som slåss om första platsen. Iron Hands, cool, artificial Pokémon, not so cool, tredje platsen för mig, men det är i alla fall en full art. Dessa två... En bild som är mer än 1000 ord och det kan man lugnt se på båda de här korten. Bara för hur fint tecknade Parasol Lady är så vinner nog den här trainern. Jag trodde aldrig att det den dagen skulle komma att en trainer faktiskt vinner över en annan alternate art. Men i det här fallet så gör den det. För Ferrothorn är inte min favorit Pokémon. Det är en jättefin bild. Den hade säkert vunnit i några andra videos. Men puff. Den här var så fint tecknad. Så fint textur. Var så mycket detalj i den där. I don't know, jag bara drogs med till den här och jag kan inte riktigt förklara varför. Den var vacker.
kort slut. Så tycker jag i alla fall. Tycker du olika? Låt mig veta det. Men med det sagt, vi ses nästa vecka. Och ja, det kommer upp mer Paradox Rift. Så vi hörs länge. Och gör redo för Valiant Fates. Ha det bra. Hej då!